Testa dig själv. Kemi, syror och baser. En syra innehåller. 1. En syra innehåller vätejoner. 2. En syra innehåller hydroxidjoner. Rätt svar är en syra innehåller vätejoner. 1 poäng om du skrev det. En bas innehåller. 1. En bas innehåller inget. 2. En bas innehåller hydroxidjoner. Rätt svar är en bas innehåller hydroxidjoner. 1 poäng om du skrev det. Vad händer om man blandar en bas med en syra? 1. Det blir surt. 2. Det blir basiskt. 3. Det blir neutralt. Rätt svar är 3. Det blir neutralt. 1 poäng om du skrev det. Hur bildar en bas hydroxidjoner? 1. Den släpper ifrån sig hydroxidjoner. 2. Den bara bildar dem. 3. Den tar åt sig en vätejon och bildar hydroxidjoner med vatten. 4. Den tar åt sig en hydroxidjon och bildar vätejoner med vatten. Rätt svar är 3. Den tar åt sig en vätejon och bildar hydroxidjoner med vatten. 1 poäng om du skrev det. Resultat. Om du fick 1-2 poäng borde du kolla om på videon kemi, syror och baser. Om du fick 3 poäng så kan du det bra. Om du fick 4 poäng så kan du det mycket bra. Ses på nästa video.